då. Men det fina var att alla barnbarn till mina morföräldrar kunde åka dit och vara där när som helst och stanna hur länge som helst och det kostade ingenting. Fantastiskt alltså. Ja. Och sen när... Ja, hon kunde laga deras tänder och hon kunde sköta deras sjukdomar, hon kunde skriva remisser och hon kunde gå på sjukbesök och allt. Så hon kände sig verkligen behövd och lycklig. Och det är det som gör att man blir lycklig, eller hur? Det är inte lite som det, det är online. Men vara liksom ensam kvinna på gården, det är inte det lättaste. Men det fanns ju alltid karlar att som det heter leja. Du vet, känner du det ordet? Leja. Du menar inte det? Han spelar som vård. Nej, men det är inte samma som hyra. Hyra, ungefär. Leja säger man om människor då. Man lejer dem till någon som... Jag vet inte var det ordet kommer ifrån. Man har ju lätt det någonstans, men man använder det som det är. Nu tittar jag på mycket det. Åh gud, jag måste upp. Åh, så kallt. 1, 2, 6. Både fjärdkan, 6. Både framtid, jämre, rätt. Både 6, 7, 8. Både 7, 8. Både 8, 9, 10, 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 10. Min mamma. Oskar det? Oj, det är Oskar på gång, hörni. Ja, till vilka svarta moln. Vilka svarta moln. Nu får vi skita oss bara. Nej, ja, inte är det några 20 grader som var. Mamma, det är varm. Här är en massa stup runt omkring, så jag är väldigt nervös för att Lotta ska trilla ner. Dålig bland som hon har och lite klumpig som hon är. Lägg av oss. Nu står hon där och sprayar. Nu får vi spara på minnet. Ja, nu får vi stänga av här. Det är... Vi ska filma lite annat uppe också, så... Goodbye!